Det här är läget, Expressens nyhetspodd. Att skriva högskoleprovet är en möjlighet att mäta dina kunskaper och kanske nå den eftertraktade drömsiffran 2,0. Men hur gör man då för att lyckas på bästa sätt? Johan Ström, som imponerande nog har fått 2,0 på provet hela tio gånger menar att de flesta kan klara det med rätt strategi. Så vad ska man tänka på dagarna innan provet? Och är det möjligt att plugga sig till ett toppresultat? I läget berättar högskoleprovsexperten från Alakando, Johan Ström, hur du ska göra för att maxa dina chanser. Jag heter Elin Fredriksson. Johan, välkommen till läget. Hej. Du, varför gör man högskoleprovet tio gånger? Eller mer, men du har i alla fall lyckats få 2,0 tio gånger. Så varför fortsätter man att göra provet så många gånger, när man redan har fått 2,0? Det är en bra fråga, varför man utsätter sig för det. Uh, det är ju så att jag har hjälpt människor att uh, få ett bra resultat på högskoleprovet. Mm. Så då har vi eller jag skrivit provet, för att uh, ha den senaste informationen och den senaste kunskapen uh, om provet. Och Sen har vi även skapat vårt eget facit. Så det är en anledning. Okej. Okay, okay. eh, hur kändes det då första gången du lyckades få eh, max på det här provet? Det var en väldigt, eh, en väldigt spännande känsla. Ja. Det, det kom lite oväntat. Jag hade tänkt skriva provet några gånger och fick det på min första gång som jag skrev. Eh, men det var, det var en väldigt härlig, absurd känsla. Och så fick man ju lite hybris också på, på köpet. Mm. Och när du fick det tionde mm. gången då, hur kändes det? Ja, då var jag kanske inte lika, <laughs> lika upprymd, men det var ju förstås väldigt skönt ändå. förstår jag. Vi ska inte fastna i det. Jag är jätteimponerad. Bra jobbat av dig, otroligt bra partytryck och så vidare. Men nu till frågan då som alla vill ha svar på. Hur gör man? Ska vi på något sätt rada upp de här stegen då, mot 2,0? Ja, alltså för det första så behöver man ju inte 2,0. då. Alltså att Det är en liten så här, man, man ska kanske ha lite medvetenhet om vad det är man vill åstadkomma, vad det är man behöver för att komma in på just den utbildningen som man vill komma in på. För Det är väldigt bra att ha ett tydligt mål. Uh, då vet man lite det är man, vad man gör de här uppoffringarna för. Man kan visualisera vart det är man ska. Så mm. Det är ett ganska bra första Steg. Yes, ett tydligt mål varför man gör provet. Mm. Mm. Och vad ska man uh, göra mer då? Ja, alltså uh, nu är det ju ganska nära inpå till nästa högskoleprov, så nu så här i upprinningen, så handlar det mycket om att säkerställa att den kunskapen man har ansamlat, att man är säker på den. Så att man behöver inte nödvändigtvis, om man har pluggat ganska mycket, fram till det här, så behöver man inte nödvändigtvis göra en massa nya saker, en massa nya kunskaper. Det är ganska bra att säkerställa att det man redan kan, att man kan det på ett väldigt bra sätt. Okay. så alltså man blir säker och snabb på det. Mm. All right, så säkra dina kunskaper kan vi kalla det då kanske? Eller mm. något sånt. ja tips. Uh, yes. Två tips där då. Finns det fler tips? Ja, det är ganska bra för de flesta att fokusera på matten nu så här när det är i en vecka kvar. Uh, matten kan man förbättra sig lite snabbare, det är lite tydligare vilka regler, hur de är, hur de fungerar. Så att det brukar vara ganska bra för ganska många, att fokusera på mattekunskaperna. Mm, men hur pluggar man då? För jag har gjort provet en gång och det var ju lite mer så här läsmatte, eller man ska säga. Liksom. Hur, hur pluggar man sån matte? Alltså, att säkra sina grundkunskaper i matte är ju en, en viktig grej. Matten bygger ju på regler, men jag skulle säga att det är väldigt väldigt viktigt att göra högskoleprov. Göra högskoleproven precis som själva högskoleprovet är. Det vill säga att du har utskrivna dokument, du utskrivet svarshäfte. Du gör det med tidspress. Du för över svaren till svarshäftet. Då tränar du på det du faktiskt kommer att göra på provet. Just det. Så det, det är en superviktig grej. Mm. Och en, och en lika viktig pusselbit i det är, att ha förklaringar till uppgifterna som du tränar på. Om du sitter och tränar på högskoleprovsuppgifter och du vet bara vilket svarsalternativ som är rätt då kommer du inte lära dig de som du får fel på. Du behöver ju okay. se en, en guide, mm. en förklaring till den så att du kan lära dig någonting nytt. Så okay. Det är jätteviktigt att ha. Mm. All right. um, så fokusera på matte. Öva på mattedelen, det är en bra grej. Mm. Um, och öva med tidspress på högskolprov. Tidspress, ja exakt. För att det fick jag ju en chock av, att det var så, jag upplevde det så stressigt. Hur hanterar man det? Det är väldigt stressigt. Det går väldigt fort. <coughs> så det är väldigt viktigt att man inte fastnar på uppgifter. Mm. Man ser till att man kör på så snabbt man kan och så hoppar man vidare när man märker att man, man fastnar, eller att man tar sig inte vidare. För det kommer fler uppgifter. Det är mycket bättre att lägga tiden på de uppgifterna, som man, med den kunskapen som man faktiskt har. Man kan ju alltid komma tillbaka till uppgifter också, om man, om man skulle ha tid kvar i slutet. Och Har man inte tid kvar i slutet, då var det väldigt bra att man hoppade vidare. All right, så var medveten om stressen och hoppa vidare om man fastnar. helt enkelt då. Mm. Mm. Är det någonting mer du tycker att man verkligen borde fokusera på inför ett sånt här prov? Jag tycker att huvudräkningen är väldigt bra att träna på. Mm -hmm. uh, specifikt gångertabellerna. För det är en sån grej som direkt attackerar det här aspekten av att det är svårt att hinna. För Att, att tänka igång i tabellerna, det gör man i ganska många olika steg i ganska många av, av uppgifterna. Så om man tränar på att kunna vara sju gånger åtta, där, utan att behöva tänka efter så här långsamt, mm. Mm. Så då kommer man kunna hålla i fokuset på uppgiften mycket bättre och, och göra den mycket snabbare. Så att träna right. på huvudräkning är väldigt bra. Mm. Mm. Okej. Okay. Så att eh, egentligen, ska man få... Jag ska inte säga 2,0 då, för det är inte fokus här, tycker du ändå, utan ska man få ett bra resultat så ska man ändå plugga. Det är, liksom, det, är det som är nyckeln förstås. 100%. 100%. Det, det, det finns inga genvägar. <laughs> Nej, men det finns inga genvägar. Och, men man ska också komma ihåg det, att så här, när man sitter där på provet och det känns supertufft och jättejobbigt, så kommer det kommer till prov om ett halvår. Se det här mer som träning då. Så ser det som att du, nu ska jag göra mitt bästa. Det får bli vad det blir. Mina föräldrar, eller vänner eller käresta kommer att fortsätta tycka – att jag är jättesnäll och, och fin. Det, det är ingenting, det är väldigt många människor som inte får det resultatet – på högskoleprovet som de egentligen ville när de skriver. Så det är ingenting, ingenting konstigt, det är ingenting skamligt med att få det. Och man har en till chans om ett halvår. Så då har man möjlighet att plugga. Och man kan ju göra det här provet hur många gånger man vill, eller hur? Mm. ja. Men du, om vi pratar lite om just provet då. Du har sagt vilka delar, eller vilken del egentligen kanske, som man ska lägga lite mer tid på, det är just mattedelen. Men vilka är de vanligaste fallgroparna? då? Är det det här med tiden, skulle du säga? Att man sitter för länge och funderar på svaret? eller vad det kan vara? Tiden är absolut en väldigt vanlig fallgrop. väldigt vanlig fallgrop är just att man inte har tränat, för att hantera tiden. Och En väldigt vanlig fallgrop är att man inte har tränat på att föra över svaren till svarshäftet. Och, och det blir ju ett... Extra... Det ska man också träna på. Det ska man också träna på. <laughs> för Annars blir det ett ytterligare moment som man inte har gjort och som man kan bli stressad av. Uh, och Det är klart att man kan råka föra över fel. Man behöver även kanske träna på att bli säker på det och trygg i det. Uh, då blir man mindre stressad på själva provet jämfört med när man skrev hemma. För det är många som upplever så att det är skönare att skriva hemma än på provdagen. Ja, men det är för att du kanske har gjort det lite annorlunda när du har varit hemma. Mm. Du har tagit bort några moment som du faktiskt behöver göra. Så att, att träna på alla moment, så att man känner sig väldigt förberedd och säker. Mm. Skulle du säga att proven har blivit svårare genom åren? Du har ju gjort några nu, så att säga. Märker du skillnad? De som skapar provet är ju väldigt duktiga på det de gör. Så att, Provet har inte blivit svårare eller lättare, skulle jag säga. Och, och Dessutom så blir det ju så att man jämför sig mot alla andra som skriver provet. Så att det, det finns ingen markant skillnad med att skriva provet nu, som att skriva det tidigare. Ja, all right. Men kan verkligen alla lyckas då, att få ett toppresultat? Bara mm. man har pluggat då, menar du? Ja, men det, naturligtvis har alla olika lätt eller svårt att få det baserat på vilka kunskaper man har. Och även vilka egenskaper man har när det gäller att skriva prov. Vissa blir mer nervösa i en provsituation, och vissa blir mindre nervösa. Men det finns även metodiker där. Jag skulle rekommendera att skriva ner sina nervösa tankar på morgonen, som, en, som ett väldigt, väldigt bra tips. Det är vad forskningen säger är det bästa tipset, att få mindre stress och rädsla i en provsituation. Mm -hmm. Men vad hjälper det mot att man, man visualiserar sina rädslor och då tar det bort dem? Eller? Ja, Det som händer är att man får ur dem ur huvudet. För när du har rädslor och tankar i huvudet så studsar de bara fram och tillbaka. Men när du får ner det på ett papper, då kan man bygga vidare på dem och de ser lite mindre läskiga ut. Mm. Så att, det, det här har man gjort studier på och det, det fungerar väldigt bra. Okej. Okay. Men finns det vissa egenskaper då som gör att man har större chans att lyckas? Starkare självförtroende kanske? eller större självförtroende? Ja, det är väl möjligt eh, att det finns sådana aspekter, men eh, jag skulle ändå säga att kunskaperna är det, grunden. Eh, om du kan de sakerna som kommer på provet, ja, då kommer ju provet att bli lättare. Ja. <laughs> Ganska logiskt. Ja, precis. Mm. Men varför ska man göra högskoleprovet då? Hur gynnade det här provet dig och framförallt ditt resultat? För mig var det en väldigt stor förändring i mitt liv. Så jag jobbade som roddare, målare och så här. och Med hjälp av högskoleprovet så kunde jag flytta ner till Stockholm, börja på Handels, börja umgås med väldigt ambitiösa människor och hitta min egen, hitta min egen drive. Så att, att plugga på universitetet är nånting som är väldigt utvecklande. Så jag skulle verkligen säga att det ger ett väldigt stort värde om man får det resultatet som man, som man vill ha eller inte. Eller, mm. Det blev det i alla fall för mig. Mm. Eh, men låt säga då att jag har anmält mig till provet, som är i helgen, och så kom jag på här nu två dagar innan, ah, jag har ju inte pluggat. Är det kört då? Har jag tid? Ja, men alltså, det, det första jag skulle tänka på är just det där att det är fine. Det är okej okay. Det är okej okay att inte få det resultatet som du vill nu. Uh, det kommer ett till prov, men gör det ändå, för man vet det aldrig. Det, man kanske riktigt kanske går bättre än man har hoppats. Liksom. Mm. Men, men jag skulle säga det, skriv ner dina oroliga tankar innan. Se till att du är ordentligt förberedd för själva provet. Så värm upp. Gör några matteuppgifter, gör några liksom, verbala uppgifter, innan provet har börjat. Då kommer du få en fördel jämfört med de som kliver in och skriver provet, helt utan förberedelser. för Det tar ett tag för hjärnan att värma upp. Och se även till att du, du har mer fika, ät någonting i varje paus, drick någonting i varje paus, och ha lite godis till pausen, eh, som är inför sista provpasset. För det är väldigt många som kraschar eh, i sista provpasset. Mm. För det är en lång dag, man skriver väldigt mycket prov. Så att om du gör de förberedelserna rätt, då har du en stor fördel mot de som inte gör det. Samt. Eh, kommer du att fortsätta göra högskoleprovet någon gång, tror du? Eller är du nöjd nu? Alltså, ja, det är en bra fråga. Jag tycker att det är väldigt kul att skriva högskolprovet, uh, Så att jag, kommer nog, jag kommer nog att skriva det igen. Men sen om det blir nästa gång eller ytterligare i framtiden, det får, det får vi se. Mm. Vi, ser om, vi får se då om det blir elva gånger du har lyckats få 2,0 10 mm. <laughs> är ju en rund och fin siffra. Ja, det är ju det. Johan Ström, tusen tack för att du kom till läget och gav oss de här tipsen. Tack igen.